allihopa! Hallå! Titta vilket väder! Fantastiskt! Det är fantastiskt väder idag. En riktig vinter. Det snöar. Det är inte kallt. Det är så härligt. Jag vill berätta om hur vi kastar våra sopor. Vi bor i ett kedjehus. Och vi har 2 sopkärl. 1 sopkärl. 2 sopkärl. 1 sopkärl är för... Här är det. Det är 1 sopkärl. Vilken fin snö. 1 sopkärl, vi kan titta tillsammans. Här står det ju färgat glas, matavfall, restavfall och tidningar och returpapper. Det är jättemycket restavfall och matavfall, men inte så mycket färgad glas. Inte alls någonting där. Och inga tidningar. De är tomma. Så här är det. Det här kärlet töms varannan vecka. Så en gång varje 2 veckor. Och idag har vi fått ett meddelande. Vi har en app i telefonen. Och vi har fått ett meddelande om att vi måste ställa ut kärl nummer 1. Ställa ut kärl nummer 1 för tömning. Tömningen är imorgon. Sopbilen kommer imorgon. Och då ska de tömma kärlet. Kärlet ska tömmas av sopbilen. Sopbilen ska tömma kärlet. Det här är kärl nummer 1. Kärl nummer 2. Kärl nummer 2. Vi tittar vad som finns här. Här var det ju plastförpackningar. Pappersförpackningar. Ofärgat glas. Endast flaskor och burkar. Det ligger ju några i där. Och metallförpackningar. Metallgrejer. Kärl nummer 2. Det är måndag. Måndag den 11 januari. Sopbilen kommer. De ska hämta soporna. Titta själva.
ses i nästa video. Hej då!